Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra först att hitta nyckeln vinner. Så vår lilla syster Esther kommer att gömma de här nycklarna och vi ska hitta dem. Eller vi ska tävla om vem som hittar den först. Ja. Och när Esther kommer tillbaka, när hon gömt de här, så kommer vi även få en liten ledtråd som kan hjälpa oss. Ja. Så det är liksom möjligt att hitta den. Ja, men ni får inte glömma att tumma upp och prenumerera. Så kör vi igång och Esther får börja gömma nyckeln. Ja, Esther, här. Ursäkta för mitt blöta hår, men ja, det är jag som ska gömma den här nyckeln då. Och ja, men alltså jag har typ ingen plan riktigt. Jag tänker bara att jag ska lägga den på några ställen liksom, som inte är för svårt men ändå svårt. Alltså det ska ju vara klurigt för dem att hitta. Nej, men det ska vara lite en utmaning, tänker jag. Nu är jag i skogen här då. Och jag tänker att jag ska lägga den så här på någon höjd. Och så får de det som ledtråd liksom. Jag ska ta mig upp här på den här vänster. Vi får ju se det då. Men ja. Han ska ju gömma som sagt, så att det är bara att klättra. Okej, jag kom på en sak nu här. Och det är typ att jag ska hitta en sånt här träd. Som jag kan typ hänga upp nyckeln på. Liksom typ så här liksom. Men jag tänker inte göra det här uppe, för att om jag ser en höjd så kommer det tro att det är på den här berget liksom. Men egentligen så betyder det upp i ett träd. Alltså jag tänker typ här. För att här är en liten skumstig som inte riktigt, ja, den syns knappt. Så jag tänker typ där. Alltså man ser den igen, men man kommer inte tänka på det liksom. Om man kommer liksom härifrån så ser man ju knappt, alltså du ser inte att den är där liksom. Det är ju väldigt svårt att se. Så att ja, vi ska gå tillbaka till dem nu. Men jag tänker ta en bild på den nu som kan vara en sån här extra ledtråd om de inte hittar. Alltså då får de det här liksom. Om det blir för svårt. Okej, Esther, kan vi få första ledtråden? Ja, och det är att det är på en höjd, men ungefär insida av någonting. Insida av någonting? Mm. Okej, men då är det bara att börja leta, Viola. Mm. Nu drar vi. Och jag tror jag vet vad jag ska. Jag vet också vart jag ska. Hej då! Springer ner genom blommorna. Nu kommer en bil där. Härligt, härligt. Följer du efter mig nu? Jag tänker i alla fall att jag ska upp på berget där borta, bakom slottet. Oj, det står ju massa. Och det finns ju ett berg borta, så jag tänker att jag ska dit. Och nu är jag lite andfådd, känner jag också. Jag blev lite trött av den här springturen. Och Viola går där borta, jag tror hon går fel faktiskt. Så jag tänker att jag ska upp hit, för det är som en stig upp mot en höjd här. Så jag tänker att det borde vara rätt. För ni ser ju här är lite berget. Så det kanske är rätt, vi får se. Men nu ska jag skynda mig. Esther sa att du var uppe på en höjd. Och i någonting, så jag tänker börja kolla här i det här trädet. För det här är ju liksom högt upp, men det kan ju vara i det här trädet liksom. Ser inget där? Gud, jag trodde det var nycklarna, men det var det inte ens. Nej. En höjd är ju mer ett berg än ett träd faktiskt. Så vi får helt enkelt se om jag hittar det här. Men det känns ju väldigt svårt, för den kan ju vara verkligen vart som helst. Och det är väldigt liten nyckel, så att det löser sig nog. Här är det berget jag menar. Och jag tänker att jag ska upp här för den här trappen. Väldigt fint var det här, tycker jag. Jag tänker att Viola, hon springer ganska mycket. Men jag tänker att jag tar det lugnt så jag hinner se och kolla lite så här. För jag tror det är viktigt att man är liksom noggrann när man ska leta efter någonting så litet. Här var det ju inte lite buskar och äckligt. Fast det finns ju hallon. Nämen. Så fina ut. Lite färdkost. Oj. Nej, vänta, ta ett nytt. Det var gott. Usch, vad äckliga buskar. Här är det som en kulle, så jag tänker att jag letar lite här. Gå upp lite på den här höjden. Nu ska ju finnas någon sån här parkbänk någonstans. Där kommer det ner också. Nej. Nämen. Vem har vi här? Går det bra? Ja, kolla där borta. Har du kollat där borta eller? Lite grann. Men jag ska förbi dig nu och springa hit. Jag tänkte också hit. Oj! Kan det ha gått riktigt illa där? Ja, jag tänker gå ner till den här bänken och kolla lite. Det var det jag också tänkte ner, så att du vet. Ja. Ja, jag ser ju ingen nyckel här i alla fall. Mm, det här var väldigt svårt, känner jag. Det var riktigt, riktigt svårt. Nu är jag också på en höjd, jag tänker att i den här stocken typ. Eller bakom, eller vad ledtråden var då. Nej,
Okej, jag tänker gå den här lilla stigen typ. Det är inte stig, det är typ nedtrampade växter. Men Ester kanske har varit här, för det ser lite så här nedtrampad ut. Så att, ja, kanske. Det känns lite äckligt att gå här. Ja, nej, det här känns ju inte rätt, kan jag säga. Det känns bara jätteäckligt att stå här, bland allt det här. Nej. Ah! Har jag en jävla geting runt mig. Hittar du den? Hittar den? Nej. Jag skojar. Nu har jag kollat på ledtråden igen och det var på en höjd och insidan av någonting. Och det kan ju vara vad som helst, tycker jag. Jag tänker att det är insidan av ett träd, men jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det kan ju liksom vara att jag har varit på rätt ställe men att jag inte har sett dem. För att de är ganska små och liksom det är kanske inte det lättaste att hitta. Så jag kan ju ha varit rätt flera gånger men att jag inte har sett dem. Så att det här är inte alls lätt. Nu står jag ju på en höjd och jag tänker om det här är liksom insidan. Insidan av ett berg tänker jag då. Men jag ser ju ingen nyckel kan jag säga. Jag tror Ester gör den här väldigt, väldigt svårt. Ja, men jag fortsätter leta. Min nästa idé är att jag ska gå ut ur skogen och liksom leta vid slottet istället. För det känns som att det kanske är lite uppenbart att det liksom är i skogen. För det känns som att det alltid är i skogen. Så att ja, jag ska kolla liksom vid något träd kanske. Högt upp i dem. Ja, kanske det. Vi får se. Här har vi lite träd som hon kanske skulle kunna gömt i. Men jag vet inte riktigt. Hon har ju liksom knappast klättrat upp hit och bara, jag ska gömma nyckeln här längst upp. Typ här är ett hål tror jag, i det här trädet. Så jag ska kolla lite det. Fast dit uppnår ju inte jag. Och jag tror inte heller Ester gör det, så att nej. Nu har vi letat jättelänge och vi hittar verkligen inte den. Så Ester ska skicka en bild som hon tog på nycklarna som en liten extra ledtråd. Ja, så får vi se om vi fattar mer då. Okej, Linnea ringde nyss och hon bad om en ny ledtråd. Så att jag ska skicka nu här på den där bilden jag tog förut. Så att jag gör det nu. Vi har en gruppchat. Så där, nu är den skickad. Okej, här är ledtråden och jag känner verkligen igen det här. Men jag kan inte komma på vart det är. Oj, så jag tror det är någonstans på den här stigen. Så jag får skynda mig. Och jag tror jag vet vart det där är. Det är ju skogen när jag var förut, så att nu drar vi dit, det gick ju fel såklart. Jag var ju rätt, det var ju i skogen. Såklart. Men nu skyndar jag mig dit innan Linnea hinner före. Oh, Linnea är säkert i skogen redan. Ja, Viola är närheten, så det är bara att skynda. Jag testar igenom lite här. Genom skogen. Gud. Är det här trädet? Här är något trasigt träd. Jag tänker om det är här. Jag ser den, jag tror jag ser den. Yes! Herregud! Jag tror jag ser den, Linnea! Gör du? Nej! Här är den. Här har vi nyckeln. Jag hittar den! Yes! Gud vad bra det känns! Herregud! Och jag var ju här förut och kollade. Så att jag var ju rätt från början. Åh, nu har Viola vunnit! Åh, vad typiskt! Hur känns det? Känns det inget bra? Känns det inget bra att förlora mot mig? Men grattis till vinsten! Tack så mycket! Och bra kämpat! Vänta, vart är det? Det är där. Ja, där. Där. Jaha. Usch, vad varmt det är. Jättevarmt. Usch. Det var det här. Det här ska jag med. Det var allt. Ja, jättefin vinkel. Men hoppas ni gillar den här videon. Ni får kommentera om ni vill ha något liknande sånt här. Ja. Och ni får inte glömma att vi ska göra ett Sverige-äventyr. Så det blir ju liksom lite liknande men 1000 gånger bättre och större. Ja, det är som största äventyret fast mycket större och mycket bättre. Men det är inte inspelat än, så vad som helst ska hända. Är du taggad, Ester? Riktigt taggad. Och jag och Ester, vi är ju ett nytt lag. Exakt. Så det laget kommer bra. Så det är lite nyheter, det är lite nya lag och sånt. Exakt. Det är ett bra lag tycker jag. Men det finns kvar lite gamla lag också. Så att, ja. Japp.
Ja, men ni får inte glömma att tända upp den här videon och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!